Malmö gick inte upp på den, men det är det ändå som Malmö kan bita fast bollen. Tar ett skott från distans, vill Amin Sarf kunna täcka ut den. Så blir det ett skott från distans och Lamin Sarr får sträcka ut. Det är jättebra räddning där från Lamin Sarr. Bra läge att lyfta upp lite manskap. Skickar man in bollen på den här frisparken. Den skarvas vidare och här är Kosek Suleiman. Vad gör han med bollen? Han klackar och där är turen och mål. Ett mål till. Hemmalaget Tolo, det är Kevin Robert. Han är mål på andra matchen i rad. Fint spel igenom. Och här kommer Kosek Suleiman, tar ett skott men nu har Novic. Sätter upp Johansson. Johansson har bra inläggsläge. Oj, en fin höger fot för inläggen. Här kommer den in och Lamin Sarr får en hand på den. Det här är Monday Samuel. Monday Samuel tar ett skott. Och där räddas. Det är det Kevin. Kan hitta inlägg också. Det gör han. Och den går fram till Jesper Rindmo. Där har vi Jönsson från Kassel. Och det blir så när faktiskt själv från Mbaye. Men Sarr hinner ner. Hörnan slås in. Och den nickas utanför. Och det kändes nästan som att det ringde där. Jag vill hitta den ner mot Robert, men där var det stängt. Kan det bli kontringsläge då? Här löper man för fria tyglar. Jesper Rindmo! Och det är räddning från Sarreturen. Sarr hinner upp den också. Många orange att sikta på där inne. Och den studsar lite fram och tillbaka och här kommer Asik Shai. Nytt försök, skott över. Så hittar man ner den där, det är fint till Jönsson. Jönsson, vad kan du göra då? Skickar in den och det blir en nick från Rindmo. Med bakhuvudet ser det ut som. Vi lyckar fram den och tar Rindmo vid. Stagova tar ett skott och den tar överliggaren. I ribban från på bortaplan. Kosek Suleiman vill skarva den vidare. Han och Kevin Robert. Kevin Robert sticker ner den fint mot. Bort till stoppen. Där har vi 2-0. Vi har 2-0 och det är ingen mindre. Niklas Lundberg som dyker upp där. Sen så är det Kosek Suleiman som skjuter från halva plan. Och den letar sig in i mål! 3-0 från Kosek Suleiman. Vid Merlins skägg, vad gör nu Hanovic där? Missar den bollen totalt.